Tjena allihopa, varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas allt är bra med dig ute i världen. För det mår helt enkelt. Nu är det jul helt enkelt och då vill jag faktiskt testa något nytt godis. Hittar man bland annat lösviktsgodiset, polka. Ja. Polka. Ja, då får vi helt enkelt se hur det smakar. Man smakar polka, eller vad det smakar. Först intrycket är röd. Mörkröd. Lukta. Mint. Lukta ungefär som polka gör. Lite så segaktigt som cola är. Den smakar polka, det gör den. Från första början helt enkelt. Det är ändå jul så. Pass på att köpa några sådana. Köpte jag. Par stycken sådana. Ja, chansar. Ja, de är säkert goda. Ja, de är rätt goda så är det. Inget konstigt med det heller, det är det inte. Det är bara en fastnad känning. Jobbigt att tugga. De var jättegoda. Betygssättning. En 5 av 5 helt enkelt för mig. 5 av 5 polkegrisar för mig helt enkelt. Kan rekommendera att köpa dem. Så ser ut här som pappa i lösviktsgodis. Det står polka på dem. Tummen upp det. Jag hoppas att ni gillar min video. Så får ni ha en underbar jul. Så hörs vi i nästa video. Hejdå!